Hejsan, jag heter Roger Olafsson och är ordförande i energinätverket Green på Jo i Grästorp. Den här filmen är inspelad under 2008. Vi har haft ytterligare ett projekt åt Energigården. Den här gången om hur vi vidareutvecklar hampaprodukter med befintliga jordbruksmaskiner. Här är hampan färdig att skörda. Men den här våren så kom det mycket snö som tryckte ner hampan till marken. Det talas ofta om att det är nästan omöjligt att skörda hampa. Jag menar att i vanliga fall med uppstående hampa är ett majsbord och en exakt takt av något slag alldeles förträffligt. Men när det ligger som här hade ett helsädesbord troligtvis varit bättre. För att lagra det torrt och utomhus användes en så kallad tubläggare. Det blir alldeles för mycket spill, ja nästan 70%. Så vi skårade samman med en gammal Vikonlai solhjulsräfsa. Med en press och rullar ihop det hela. För att ta tillvara den upprullade hampan har vi testat en rundbasupprullare och en GF-hack. Över, men då får vi ju med all den jävla jord och skiten. Men det skapade i alla fall en massa arbete. Ja. Det här ser ju ut att fungera måttligt bra. För att med befintliga maskiner separera hampa så ska vi här prova med en gammal glaströska. Vi har monterat ett mindre avlastarbord med portionerare, ett transportband och så har vi byggt en mottagningstratt. Och i spannmålstanken kommer det rena skävor. För att flytta tredje fraktionen som består av korta fiber och små skävor har vi använt oss av en fläkt. Och här är hela uppsättningen ifrån sidan. Och här kommer Tommy Friberg för att inspektera. För att paketera fibern har vi provat fyra olika småbadspressar. Den här var den som fungerade bäst. Den var tätt mellan snörerna så att balarna höll ihop. Så kort ruschkana som möjligt så att fibern hamnar ovanpå pickuppen. För annars vill den gärna tätna. Det här med att blåsa tredje fraktionen, det fungerar inte alls som vi hade tänkt oss. Och allra sämst i motvind. Det visade sig att portionerarens minsta inställning var större än tröskans kapacitet att skaka isär fiber och vedämnen. Med en halvering av bredden på avlastarbordet blev resultatet acceptabelt. Transportband för tredje fraktionen fungerade bra.
efter en del justeringar så fungerar det riktigt bra. Vi har testat en stor rototröska som fungerade bra efter en del inställningsbekymmer. Hampaseparering fanns inte med i datorn. Vi har testat med olika fiberlängder och det visade sig att den längre fibern blir renare från skäver medan den kortare faller tätare. Ja, och så här kan en framtida fiberberedningsmaskin se ut. Dags för paketering. Här är det fibrer som ska bli till isolering. Och att automatiskt konsumentförpacka små kvantiteter är inte ekonomiskt försvarbart. Men med handarbete kan man få både arbete och lön. Om man nu tvunget vill ha det. Och här har vi plastat in 30 balar på en pall. Att paketera skärorna till smådjurströ använde Tommy en säckfyllare för pellets. Reine och jag har provat en lågbudgetsmodell. Enligt Eurofins i Lidköping så suger 20 liter hampa dubbelt så mycket vätska som 20 liter kutterspån. Därför har vi slutat ange i vikt och anger numera i liter. Där cirka 3 kilo är samma som 20 liter bruksvolym. Smådjurströ, färdigt att leverera till butik. Och här provkör Göran hampa i en spånpress. Det här är tänkt att användas som hästströ. Hampan packar sig inte lika bra som kutterspån och balarna behåller inte formen. På Gudhems kungsgård har man testat en liten pelletspress. Och tyvärr så fungerar den inte så bra. Men deras brikettpress, den fungerar väldigt bra. Och här lastas olika typer av konsumentförpackningar. Hampaisolering.
Ja, här provar vi en lösullsspruta. Maskinen är avsedd att blåsa stenull upp på en vind. Och här testar vi att blåsa hampa. Och som vi ser så lägger det sig ganska tussigt. Och här jämför vi med stenull för att se hur den lägger sig. Och den lägger sig tätare. Den blåsta fibern lägger sig med cirka 28 kilo per kubikmeter. Vi har anlitat SP i Borås och enligt deras testresultat är 50-55 kilo per kubikmeter att föredra. För tätare packning har vi provat att riva fibern med en hammarkvarn. När SP testade detta materialet så fick det bättre U-värde. Det är ju väldigt poröst material, men det måste ju silera jättebra det här. Under året har jag haft flera studiebesök. Och de har varit intresserade av att se hur hampan växer. Och även titta på vilka produkter som vi framställer. Och vi har också varit på en del studiebesök. Och här är en välbehövlig paus på väg till Alnarp för att delta i deras workshop. Men det är tur att det inte var fullsatt i bussen. Ja, precis. Hur känns det nu? Kallt! Väl framme på Alnarp så diskuteras det olika användningsområden. Till exempel möbelindustrin, bilindustrin och till olika kompositer. Vi använder oss inte utav autoklaver. Och som vanligt så diskuterades olika skördemetoder. Föran så går det i ett annat system in i och blir fint i lydligt. Och man sitter och röstar, två gånger röstar. Och här visar Agrotech i Danmark en prototyp för grovseparering av fibrer och vedämnen i fält. Och här ser man hur fibrerna blåses upp till vänster och skävorna transporteras upp till höger. För att lagra utomhus tippar man en stor hög, packar det med en traktor och sedan brer över en bresenning. Vi har besökt ett seminarium i Laholm där Wallberga lantmän förevisade sin linberedningsutrustning som även hade provkörts med hampa. Bionic anordnade i oktober ett symposium i Kalmar där bland annat Niklas Jonsson Bötakvarn med sitt expertkunnande och generösa sätt visade sin pelletsfabrik med en driftskapacitet på cirka 2 ton per timma. Han har malt hela hampaplantan. Fibern visade sig vara svårmald. Och den ger ju dessutom mer aska. Här varmkörs pelletsmaskinen. För att man ska få en hård och fin pellets. Det var tre pellets och jag var ute och hampa.
Hade du inte hampaskär att visa? Ja, det har jag. Kommer du med en sån säck? Jag har deltagit i LRF Hallands studieresa till Tyskland, där vi besökte ett forskningscentrum i Potsdam, väster om Berlin. Där visades en beredningsanläggning för tillverkning av byggplattor, framställda med en speciell jäsningsteknik. Och det blir ett lätt och hållbart material. One interesting point of research to find biological or ecological. I Prenzlau tittar vi på en hampfiberfabrik. Där tillverkades bland annat isolering och ströbäddspellets. Och här ser vi hur metalldetektorn fungerar. Ändan på den 60 meter långa maskinen står balarna med isolering färdiga att levereras. De rena skävorna pelleteras till ett smådjursströ. Detta för att få högre vikt på förpackningarna. Ja, samma förmodligen lite på innan. Det demonstrerades även en ej färdigutvecklad skördemaskin. De ska dela frön, skävor och fiber direkt på åker. Tyvärr räckte dagen inte till utan mörkret hann ifatt oss. Så bilderna blev väldigt dåliga. I mars 2009 blev jag kontaktad av Marid aktiebolag i Huskvarna. De ville komma och demonstrera en modifierad sockerrörsskördare från Brasilien. Ja, som ni ser så blir det inte mycket spill och den fungerar ju rätt bra. Det blev relativt långa fibrer, men det var lätt att skaka ur skävorna. Med drag på skördaren så kan man hänga kärran direkt efter. Ja. Jag vill till sist i allra bästa Oscarsstil tacka alla som har hjälpt till. Och vi börjar med Jordbruksverket, Energigården, Grästorps kommun har bisträckt med pengar för att vi kunna genomföra projektet. Och mina hjälpredor, Göran Andersson, Tommy Friberg, Reine Olofsson. Och så har vi Sinica Johansson som har skrivit slutrapporten som finns med som pdf-fil. Och så får jag inte glömma av våran duktiga redigerare Björn Hedan som har sett till att alla mina konstiga filmklipp har blivit en DVD till slut. Tack så mycket för mig!